Hallo? Hei, hei, det er Janne. Hei, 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 det er Janne. Skjønne, skjønne. Hei, hei, hei. Hva har du gjort idag? Jeg har vært og shoppet med Hermid og Hesse. Åh, vad kul, vad har ni köpt för då? Vi köpte Victoria's Secret, den flickan har hemlighet. Jag lägger den under är det hemlighet som jag hemligt. Hemligt, mycket bra, mycket mer billigt, ja. Mohammed har köpt till mig, ja. Har ni hittat på något mer kul då? Ja. Vi var i den Sahara. Och den min kompis, han körde traktor där. Sen den flicka dansa. Den magen dansa, lite rumpan dansa, skaka. Den är haram. Jag säger till henne, vad du kan göra dina föräldrar som gråter? Flicka, men jag rökte vatten. Intressant. Men du har en fin utsikt här. Får man ta en titt? Ja. Välkommen, pojke. Välkommen. Jalla, kom. Det är min. Oh. Jag kan bygga, jag säger till. Han, oj, vad fint. Ja, kolla. Där får lite, gå bort. Du kan ramla. Okay. Det är farligt. Ja. Det är farligt. Vänta, varför du filmar? Va? Du filmar? Nej. Jag ser du filmar, jag ska bara...